Heter Nettan, jobbar på allmän linje, eller allmän program heter det. Eller? Det är två inriktningar, där den ena är allmän personlig utveckling. Där jobbar man mycket med att stärka sig själv och sitt självförtroende och i gruppen, att fungera i grupp. Medan den andra är butik och kommunikation, och där hoppas vi att folk ska kunna gå ut och jobba sen i butik samtidigt som man får en grundläggande behörighet. Du lägger ju upp ämnena, du läser två ämnen åt gången på 10 veckor på allmän. Och så läser du bara dem, sen läser du två ämnen till nästan vid 10 veckors period. Och sen är det inga prov, bara i matten. Jag tror det skulle vara stelt, typ som på gymnasiet, men det var ju helt öppet. Man får ju göra i stort sett vad man vill. Här är det ju på ett annat sätt. Och man lär sig det man behöver lära sig. Och det är ett omdöme man får på hela kursen, så det blir väldigt avdramatiserat. Och sen är det roligt att se just de här som inte har någon som helst tro på sig själva och har den här dåliga erfarenheten från tidigare skolgång. Och så märker de att, ja men, jag kan ju faktiskt. Jag sökte hit för att jag vill ha en kompletterande gymnasiekompetens helt enkelt. Så att man kan söka vidare. Jag trodde det skulle bli skittråkigt här, men det visade sig att det varit skitroligt istället. Jag hade ju en viss bild av hur skolan skulle vara, men den var inte som jag hade målat upp det i huvudet, utan den var så mycket mer. Det var större frihet, mer ansvar, och man fick ju chansen att utvecklas i sitt eget tempo, och man fick en annan hjälp än vad man har fått på gymnasiet eller via komvux och så vidare. Det är just det här att man möter människan. Annars pratar man om en klass. Klassen ska gå åt ett visst håll. Men här är det alltid individen. Även om vi jobbar tillsammans och så är det varje individ som ska gå åt sitt håll. Vi är allt mellan 18 och 45 liksom. Så att det finns ju verkligen plats för alla. Och se hur alla som verkligen dras ihop i de åldrarna. Kan man få alla utvecklas. Man kan alltid lära sig av någon. Dalarna i sig är jättefint och Leksand är jättefint. Så det är så mycket mer än bara en skola och en utbildning. Alla lärare, alla anställda är helt underbara är de. Man skaffar sig ju vänner för livet och erfarenheter och upplevelser som man kanske inte kan få på andra ställen. Jag tror att det är många som satte min sits innan. Jag gjorde ingenting. Sen tänkte jag, det var en ansökan till folkhögskolan. Så då kom man in och då var det helt plötsligt skitkul. Det är ju bara sköna människor som går här. Så jag rekommenderar alla verkligen att söka hit.